Hallå? Ja. Hej. Jag har precis vaknat. Alltså jag har sovit med typ, jag vet inte vad det är. Jag vaknade flera gånger och bara så här, jag måste filma. Jag måste berätta att jag kan inte sova. Jag måste Gjorde du det där då? Nej. Men nu ska jag på möte med din bästa vän. Mm-hmm. Oj. Är du trött eller? Jag är inte trött så jag somnar, men mina ögon är fortfarande trötta. Jag har lite så här känsla av att jag inte riktigt har sovit än. Så att man är liksom pigg för att det är nytt dygn, men man är fortfarande fett trött. Okej, okay, jag är ganska trött. Ja, typ så här att man kommer kollapsa när man kommer hem. Nej, det tror inte jag kommer göra. För kolla, jag vill redigera det vid gårdagens. Vi är inte hunnit sent. Ni har redan sett det här, men vi har liksom inte riktigt sett det i verkligheten. Kolla. Snyggt. Mm. Det är coolt när helikopterdjuren är. Ja. Men så nu sitter vi här och väntar på att Spider ska komma. Och sen ska vi vidare till där vi hade mötet senast. Första. Andra. Tredje. Och tredje. Och fjärde. Där, nu är alla samlade. Hur känns det? Det känns ju skitbra. Hur känns det själv? Det känns bra. Ja, det är hur trevligt som helst här ju. Ja. Nu kör vi, nu kickar vi off den här säsongen, eller? Ja. Ha? Ja, då är vi klara. Och nu ska vi äta lunch. Jag är helt slut från igår, så jag kan inte tänka så mycket. Det gick i alla fall superbra. Och nu är det officiellt. Skata och Spider. Ah, cykeln. Det är enkelt och nära ju. Härligt väder. Ha? Det är så konstigt att det Åre har ju, det har varit sämre än det här. Det har regnat bara. Är det så? Ja, mm. Men igår kom det snö. Mm. Ska vi gå och käka lunch? Där står han. Och där står hela familjen Spider. Oj, jag har maten här. Och där är min sallad, eller? Är det här salladen? Ja, det ser ut som god. Ja. Hej då. Hej då. Härligt cykelväder. Ja. Hej då. Hej då. Nu sitter jag med mega stora problem just nu. Det känns som mega stora problem. För att klockan är 4. Och vi har sen... Vi kom hem. Typ, när var det? Det måste ju varit vid 12. Så 4 timmar har vi suttit och... Det här är min lillebrors dator, Elis dator. Den orkar inte redigera vlogs. Så vi har suttit och försökt göra klippen mindre så att datorn ska kunna hantera dem. Men den hanterade inte att göra dem mindre. De orkade inte ens det. För helikopterfilmen för Åreguiderna håller på så där. Där gör vi också klippen mindre, men den datorn kan handla det, alltså hantera det. Nej. Men det är lite sjukt, för den där kan hantera 700 gigabyte. Den här kan inte hantera 2 gigabyte. Nej. Så att det är väldigt bråttom eftersom att jag åker till Los Angeles imorgon och den här vloggen måste bli klar idag. Men annars får man strunta i och göra helikopterfilmen idag. Men jag vill göra den, för det är så extremt spännande, för det kan bli så coolt. Ja, den där filmen. Mm. Ja. Och vi vill veta en annan grej. Helt annan grej. Min tå här har blivit sämre. Ännu en dålig nyhet. Ja. Men, nu är vi så här förbannade på det här. Så vi är lite insugna på att, eller jag är lite sugen på att faktiskt ta och köpa en dator. Vem vet? Alltså, ni anar inte hur provocerande det här är. Nu har jag hållit på med ett klipp här. Den har kommit, ja, ni ser en ganska lång bit. Typ 8 minuter kvar av, liksom, tänk dig hur länge det här klippet har hållit på. Ja, jag kan inte, jag vill bara börja klippa. Jag hade börjat lida mot sitt slut, men den där datorn är för långsam. Och den här datorn är också för långsam. Så att just nu sitter jag fast här. Mamma ringde och påminner mig om att jag måste hämta ut mitt körkort på ICA. Jag måste skynda mig nu för att ICA håller på att stänga. Skönt. Äntligen. Vill du eller ska jag öppna? Ja, titta här är jag. Stort ögonblick. Min kille. Där är jag. Jädrar, vad coolt. Ja. Ja. Det är skitbra. Du syns där hemma. Ja, det gör vi. Nu är min lilla väska packad och mina kläder jag ska på mig imorgon framme. Vi avslutar dagen här och nu. Längsta 2 dygn på mitt liv.
Jag har sovit 4 timmar. Och nu är klockan 11:30. Vi är inte klara med någonting som vi ska vara klara med. Och jag kommer somna igen idag 4 säkert. För jag måste fixa bilen också. Ja, då går du och lägger när jag går upp. Va? Ja. Nej, jag går ju upp 4. Ja. Jag tar min säng. High five! For amazing life. Klappar du den så får du slut på videon.